Hallå gott folk och hjärtligt välkomna till Konrad Ago recenserar med mig Thomas Konrad Ago Engström i den här YouTube-kanalen som jag bedriver där jag varannan vecka på måndagar recenserar ett sällskapsspel som jag har provat på. Ni kommer här att först och främst få spelet presenterat för er, därefter blir det en liten kortare genomgång av hur det fungerar och så ett lite mera djupgående inblick i spelmekaniken och slutligen då blir det en slutplädering där jag pratar om vad jag tycker om spelet, vad som var bra och vad som var mindre bra och allt detta då filmat med den här kameran så att ni kan få se verkligen hur spelet ser ut och få se hur det fungerar. Den här veckan så är det dags för ett spel som är helt klart rätt i tiden, som är just namnet ligger, är väldigt populärt just nu och finns på alla läppar i form av Robert Kirkmans The Walking Dead. The Walking Dead som ju är en serietidning sedan bra många år tillbaka och som nu också har blivit en tv-serie. Och Zeman Games har nu presenterat ett sällskapsspel som då är The Walking Dead The Board Game för 1-6 spelare. Det här kan man antingen spela kooperativt eller så kan man helt enkelt välja att gå sin egen väg när man då i Georgien där den här zombieapokalypsen har utbrutit försöker att överleva och det gäller att hitta en säker zon där man kan stanna utan att behöva vara alltför oroad för alla zombies som vandrar runt i landet. Och som sagt, antingen kan man göra det då på egen hand, ensam är ju trots allt stark. Eller kanske att man försöker sluta sig till en grupp med andra överlevare, alltså spelare, och hitta de här säkra zonerna tillsammans. Vi ska genast ha en titt på hur det här spelet fungerar. The Walking Dead The Board Game är ett spel som handlar om överlevnad och spelarna kan välja mellan att antingen försöka klara sig på egen hand eller försöka samarbeta för att uppnå detta gemensamma mål. Men med zombies överallt och människans egoistiska överlevnadsinstinkt som säger att ens egna liv är viktigare än andras så kan en pakt mellan flera spelare i det här spelet få ett lika plötsligt avslut som att pakten faktiskt formades. En zombieapokalyps har utbrutit i norra Georgien i USA, vilket är då vad den här spelplanen avbildar. Och på denna så finns det ett antal platser av särskilt intresse utmarkerade för spelarna som sägs vara säkra zoner från de levande döda som vandrar runt i landet och hungrar efter människokött. Endast 3 av de här platserna är allmänt kända för spelarna, vilka alla dessutom sitter inne med någon form av personlig information om varsin helt egna säkerhetszon. Och målet med spelet, det är att lyckas upptäcka sammanlagt 3 stycken sådana här säkra zoner och utforska dem. Genom att man helt enkelt går till någon av dem och där då söker igenom stället. Problemet är bara att ju fler steg som man färdas, ju längre man kommer på den här kartan eller på den här spelplanen, desto fler zombies dyker upp i landet i form av de här markörerna. Och det är inte förrän man har passerat en sån här markör och alltså ställer sig på den eller går igenom den som man får veta hur pass många zombies som en sådan här zombiegrupp innehåller. Att slåss mot zombies, det är inte svårare än ett enkelt tärningslag, men problemet är att om man därefter med sitt tärningslag skulle känna sig tvingad att använda något vapen för att hålla sig vid liv, så är risken ironiskt nog väldigt hög att fler zombies lockas till området på grund av ljudet. Med hjälp av såväl neutrala följeslagare som andra spelare ökar chanserna för överlevnad då större grupper människor har lättare för att avvisa de levande döda. Och deras gemensamma kunskap om hur området ser ut gör också att man kommer närmare spelets avslut. Men att ha med andra spelare i ens grupp betyder också fler viljor som styr gruppen. Och rätt vad det är så bestämmer sig någon av dessa för att lämna gruppen och klara sig på egen hand. Vilket säkert kan vara till dennes fördel men de kvarvarande medlemmarnas nackdel. Väl på plats i en så kallad sådan här säker zon så tvingas spelarna gå igenom någon form av prövning. Och lyckas man bara med det här, då har man sökt igenom det området och kan dra sig vidare till nästa istället. Fram tills dess då att man har lyckats undersöka totalt 3 säkra zoner varpå man i så fall vinner spelet. Och om det då befinner sig fler än en spelare i den gruppen så delar alla de här på vinsten. Det här var då en kort summering av The Walking Dead Board Game och härnäst så kommer jag att gå in lite mer i detalj på spelets funktioner. Men för de som är nöjda så här så går det alltså bra att hoppa vidare till slutpläderingen istället.
Jag ska börja med att ta upp hur spelet har tre stycken resurser som man kan samla på sig. Och resurserna så trycka på en sån här spelarbricka som varje spelare eller deltagare sitter med. Och de här resurserna, de kan man samla på sig medan man reser runt i Georgien. Och det är med hjälp av såna här lösa spelarbrickor som man då håller reda på hur mycket resurser man har av varje. Och det finns som sagt tre stycken. Vi har mat, ammunition och bränsle. Och mat, det kan man använda för att plocka bort skada som man har tagit. Ammunitionen, den ökar chansen att överleva en attack. Och slutligen har vi då bensinen, vilken gör att man får gå längre med sin spelpjäs. För att gå, det är någonting som man måste göra på sin tur. Såvida man inte befinner sig på en ännu outforskad zon. Men annars tar man då normalt sett 1-3 stycken steg med sin spelpjäs. Och för varje tom ruta som man passerar så måste man efterlämna en zombiemarkör på den rutan. Vilket alltså snabbt leder till hur spelplanen fylls upp av zombies. Och i synnerhet om det är många spelare som agerar på egen hand istället för att gå i grupp. Om man nu någonsin korsar eller ställer sig på en sån här zombiemarkör så inträffar en strid, och då ska man helt enkelt slå så många av alla de här färgade tärningarna som man har rätt till enligt vad som står på ens karaktärskort, för alla spelare har en huvudperson från då den här serien The Walking Dead, och tillsammans med de tärningar som eventuella följeslagare också har, som naturligtvis då också är karaktärer från just serien och tv-serien. Tärningarnas färger, de talar om huruvida en person är duktig på att slåss, duktig på att agera, eller bara är väldigt flexibel av sig och nästan lite av en hjältetyp. Varje sådan här tärning kan antingen slå fram en träff eller en handling, alternativt ett valfritt resultat beroende på vad spelaren då behöver i det tillfället. Och de här zombiemarkörerna då, de har ju alltså en siffra på sin undersida som talar om hur många zombies man möter i den här zombiegruppen. Och matematiken, den är så enkel som att man måste alltså slå fram fler sådana här träffar än vad det finns antalet zombies i gruppen. Annars så tar man då skada för den mellanskillnad som uppstår, och skadan placerar man ut med hjälp av sådana här skademarkörer på såväl sin huvudperson som eventuella följeslagare. Varje medlem kan bära upp till 2 stycken sådana här skademarkörer problemfritt, men om någon någonsin har 3 skademarkörer på sig så är den medlemmen död eller huvudpersonen. Maten som man då kan samla på sig, den kan man alltså använda till att plocka bort en markör med per matresurs som man har. Så spelarna, de förflyttar som sagt alltså sina respektive spelmarkörer på den här spelplanen i allt från 1-3 steg på kartan. Men man kan också använda bensinen som man har som resurs för att få gå ytterligare ett steg. Och då får man dessutom köra rakt igenom en grupp med zombies utan att det inträffar någon strid. Men som sagt, på varje tom ruta som man lämnar efter sig så måste man placera ut en zombiemarkör. Resurserna i sig, de finner man lite varstans som är upptryckta på spelplanen. Och om man då ställer sig på en sådan ruta någon gång så måste man dra ett sådant här händelsekort för varje resurs som den rutan har. Händelsekorten, de leder till allt från att man helt enkelt blir attackerad av ett x antal zombies till att man rent utav hittar något typ av föremål som kan hjälpa en längre fram i spelet eller under spelets gång. Eller så är det helt enkelt någon form av utmaning som sker och som man då måste pröva för att se om man lyckas eller misslyckas. Och därefter kommer alltid en belöning i form av extra resurser eller föremål som sagt som går att använda till ens fördel. Det går även att hitta nya sådana här följeslagare. Och de bidrar alltså med såväl tärningar till sin grupp när man då ska slåss mot zombies eller utföra en utmaning, till att de har speciella egenskaper som står tryckta på självaste karaktärskortet. Och ju fler personer man har i sin grupp, desto lättare är det då att överleva mot zombies. Spelare kan också, när de befinner sig på samma ruta med sin spelarpjäs, välja att forma en gemensam grupp som då består av alla deras
följeslagare och respektive huvudpersoner, vilket alltså leder till väldigt många tärningar samt hur färre zombies dyker upp per spelrunda. För när man formar en gemensam spelgrupp, då är det bara en av spelarpjäserna som tillhör de spelarna som faktiskt står kvar på spelplanen, och de övriga spelarpjäserna flyttar man till den spelarbricka som tillhör liksom ledaren av gruppen som har format gruppen. Och i och med att man då bara har en spelarpjäs som man går runt med, så är det ju plötsligt färre zombies som dyker upp på spelplanen. Målet med spelet, det är ju som sagt att försöka hitta totalt 3 stycken säkra zoner som finns uppmärkta runt om på spelplanen. Men det är bara de platserna som är kända för spelarna som man faktiskt kan gå till och utforska. Och när jag säger kända för spelarna, då menar jag de här öppna platskorten som ligger här. Samt varje spelares helt personliga platskort som man börjar med. Och de här platskorten också som är kända, de slumpar man fram bara vid spelets början. Att då komma till en sån här säker zon och utforska den, det är så enkelt som att man tittar på respektive kort som man just har kommit till, den plats man har kommit till, och så utför man då den prövningen som står tryckt på kortet, eller försöker utföra den. Och det kan vara allt från att dra sig och så många sådana här händelsekort och utföra det som står på varje kort, till att man helt enkelt ger upp resurser, si och så många av en viss typ eller av blandade typer. Och är det då så att man klarar av prövningarna på ett sådant här öppet, allmänt platskort, då får den spelaren ta det kortet, eller den gruppen får ta det platskortet. Och därefter ersätter man genast med ett nytt kort för alla spelare att försöka komma till en ny plats som man kan leta upp på spelplanen. Om det däremot är ens egna personliga platskort som man har lyckats komma till och upptäcka, ja, då får man helt enkelt inget nytt sådant, utan det är avklarat, och härnäst måste man försöka ge sig på något av de här allmänna öppna platserna. Och sen här är då den grupp, alltså såväl ensamma spelare med sina följeslagare endast, till en grupp med faktiska spelare. Det är den gruppen som är först med att upptäcka 3 sådana här säkra zoner och samla de korten hos sig, som alltså vinner The Walking Dead The Board Game. Och det var det alltså, så spelar man The Walking Dead The Board Game. Jag ska börja med att ta upp en liten detalj som jag missade, nämligen i form av den här svarta tärningen. Jag pratade om hur det fanns tärningar av olika färger, och jag nämnde ju väldigt, väldigt, väldigt kort i som den första genomgången, den här kortare genomgången av spelet, hur man kan använda ammunition för att försöka skjuta iväg zombies, eller skjuta zombies, men samtidigt som det dock kan leda till att det genererar fler zombies på grund av det höga oljudet. För det är det den här tärningen symboliserar. För den resursen som var ammunition, den gör att man får slå en sån här tärning då för att kunna ha ihjäl fler zombies. Och den här tärningen är faktiskt så pass bra som att man har alltid ihjäl åtminstone en. Man kan ha ihjäl upp till 3 zombies bara genom att slå den här. Och den får man slå så många gånger man vill, huvudsaken att man har den här ammunitionsresursen kvar. Men problemet med att använda den här är att det finns en 50% chans att du alltså lockar till dig fler zombies. För om man då får ett resultat som säger blam, som det gör här, då betyder det alltså att pistolskottet har gjort så pass mycket väsen för sig, eller fört så mycket oljud, så att det samlas zombies runt om dig. Så att alla rutor runt din spelpjäs täcks av zombies. Och är det då zombies redan på några av de rutorna, så då lägger helt enkelt zombiesen, de här zombiemarkörerna, sig ovanpå varandra. Så det är den svarta tärningen, jag ville bara snabbt säga det. För att prata lite grann om spelet då, så när jag provade, man kan ju som sagt spela det här ensam, och jag provat att spela det såväl ensam som i en full grupp, alltså 6 personer. Och när jag spelade det ensam första gången, skillnaden där, det är att man får lägga ut följeslagare på kartan istället för att placera ut de här spelpjäserna som symboliserar huvudpersonerna som man spelar som. Istället för att placera ut dem, så placerar man ut följeslagare där, så att man är ensam liksom huvudperson, och sen finns det då 5 stycken följeslagare som finns på spelbrädet som man kan gå och rädda för att få till sin grupp. För att hitta följeslagare i den här högen med händelsekort, det är väldigt, väldigt svårt. Det är väldigt sällan man dyker på ett sådant kort. Så för att man ska ha någon slags chans när man spelar ensam, så kan man alltså gå till de här förutbestämda
följeslagarna som ligger ute redan från start för att just man ska bli en större grupp, det ska gå lite lättare att spela då. För att spelar man inte i en grupp i det här spelet så har man väldigt, väldigt svårt. Och när jag läste om det här med hur grupperingen funkar första gången när man då spelar med riktiga spelare så var jag lite exalterad och tänkte att ja, men wow, det måste ju verkligen framförallt betyda att ju fler man är desto roligare har man. För att man vill ju kunna ja, men forma just lite pakter och skapa de här grupperna, och det kanske blir lite att man skapar en grupp bara för att man tänker på sitt eget bästa som sagt, och man ser inte så mycket till de andra spelarna utan man går med tillfälligt i en grupp som man sen tänker lämna bara för att man tycker att det tillfälligt gynnar en just i och med att man får slå fler tärningar ju fler man är i en grupp, ju fler följeslagare man har och så vidare. Men jag är inte så säker på det längre efter att ha spelat med just sex personer, för att problemet som jag tyckte att det här spelet har, det är att det är ganska mycket dödtid. Det är väl hyfsat med action i spelet i och med att du spånar ju zombies hela tiden. Spånar, men ja, du placerar ut de här zombiemarkörerna hela tiden egentligen i och med att man är som sagt, ju fler man är på spelplanen som promenerar runt, desto fler zombies kommer det ju om man då inte bildar grupper så att man bara flyttar en spelpjäs åt gången istället för så himla många spelpjäser. Men även om det, ja visst, det var mycket action som sagt, det var mycket zombies som låg ute, det var inte så himla mycket fightande dock mot de här zombiemarkörerna, utan det var mest de här händelsekorten som ledde till att man stred och sådär, och speciellt när man kom till en säker zon och då skulle försöka utföra någon prövning där, och prövningarna de hade i majoriteten av fallen så var det då att man skulle försöka dra ett eller flera händelsekort och helt enkelt avklara de prövningarna som stod på, eller den utmaningen som stod på händelsekortet. Men som sagt, jag tyckte det var lite segt faktiskt, tråkigt nog. Alltså, det tog lång tid innan det blev ens tur igen. Även om man i så fall spelar man i grupp så okej, då tänker man ju liksom på hela gruppen. Även om det inte är din tur att flytta gruppens spelpjäs och välja vad du ska göra för någonting i gruppen, så när gruppen flyttar sig så blir man ju ändå lite engagerad sådär. Alltså det hjälpte ju naturligtvis. Men ändå, jag tyckte särskilt dessutom lite synd om två spelarna. För det blev så här att av oss sex som spelade så var vi två plus två som bildade varsin grupp. Så att vi hade två stycken grupper rent utav med två personer i varje grupp. Men sen var det två spelare som blev lite ensamvargar sådär. De ville inte gå ihop med varandra och de blev heller inte tillåtna av oss som hade grupper redan att liksom kom och var med oss, utan de blev helt enkelt ensamstående liksom, och det var väldigt, väldigt svårt för dem då att klara sig och komma någon vart. En av dem dog rent utav ganska tidigt i spelet ändå, medan den andra bara hade otroligt svårt för att överleva. Så att man blir som på ett sätt lite utfasad där liksom, när man inte är en del av en grupp redan, och så kan det vara svårt att ta sig in i de grupper som redan existerar. Samtidigt som också jag kan bara tänka mig, jag tyckte att jag hade, att det var lite dödtid, jag hade lite tråkigt däremellanåt när det inte var min tur eller min grupps tur. Och att då spela ensam tycker jag måste ha känts lite tråkigt faktiskt, lite drygt sådär. Så att det hade som inte samma, Det gick inte lika fort och det hände inte lika mycket som när man spelade ensam. Det är inte så konstigt heller, för då får man ju som flytta sin spelpjäs hela tiden. Men ja, jag var faktiskt förberedd på att jag skulle tycka att det här spelet måste man vara minst 5 eller 6 på. Men jag vet inte, jag undrar just om det inte spelar sig kanske bäst ändå på bara 4 personer rent utav. Nog klar, man kan vara 5 eller 6 stycken, och det blir samtidigt roligare ju fler man är, just därför att det finns fler personer man kan pakta ihop sig med och det kommer fler zombies på spelplanen. Men den dödtiden, den gjorde mig lite avtaggad faktiskt, måste jag nog erkänna. Men jag tycker om själva spelmekaniken, jag tycker om idén på det här spelet. Det var otroligt lätt att lära sig spelplanen och korten och alltihopa tar väldigt liten plats. Man kommer snabbt in i spelet, det är snabbt uppspelt och man lär snabbt ut det, och man klarar av det hyfsat fort också. Det tar väl typ en timme ungefär innan någon grupp eller någon spelare faktiskt har lyckats utforska 3 stycken zoner. Så det som jag gillar verkligen idén, jag gillar konceptet och jag gillar utförandet också. Men ändå, just att den här dödtiden gjorde att jag ställde mig lite tveksam till det. Men det kanske kan nog säkert bero på vilken spelgrupp man har också, hur bara snabbt alla fattar sina beslut naturligtvis. Men ja, det vart lite sådär. Jag
kan ge det som en tumme upp kan jag väl ge det här spelet i alla fall. För det var ett trevligt spel och sådär. Men jag var lite mer hypad när jag spelade ensam inför hur det skulle bli att spela i en grupp. Sen när jag spelade i en grupp så var det inte fullt så intressant som jag trodde det skulle vara. Men fortfarande ändå ett kul spel. Vad som också ska bli kul att se dock, det är att det här är bara ett av två The Walking Dead The Board Game som kommer. För lustigt nog så ska ett helt annat företag, det här var Zeman Games som utvecklade, och nu kommer jag inte ihåg det i huvudet så här, men det är ett annat företag som håller på att utveckla ytterligare ett The Walking Dead-sällskapsspel, men den baseras på TV-serien istället och ska ha då ett annat upplägg och sådär. Känns lite konstigt tycker jag att man gör två spel av samma grej liksom, men för all del, vi får väl se hur mycket de skiljer sig åt och huruvida TV-seriens spel blir intressantare eller sämre än så här. Men The Walking Dead The Board Game som finns ute idag och som baseras då på just serietidningen tycker jag i alla fall, det är väl värt att plocka upp, det är det faktiskt. Och i rätt spelgrupp som sagt så tror jag nog att man kan ha väldigt, väldigt kul med det här. Man får förvänta sig att det blir en del dödtid faktiskt ändå. Plocka upp spelet kan man i alla fall göra till ett lite bättre pris just nu. Den här veckan som ni ser den här recensionen, vecka 44, så är det nämligen 10% rabatt om man köper spelet från worldofboardgames.com som har sponsrat mig med det här spelet. Tack så hemskt mycket till er som jobbar där. Det var väldigt kul att få testa det här, verkligen. Så The Walking Dead The Board Game, alltså den serieutgåvan som finns ute just nu, kan ni få 10% rabatt på om ni antingen köper spelet på hemsidan worldofboardgames.com eller om ni går in till butiken här i Umeå som då finns på Karlshem. Där kan ni också då bara lämna ett meddelande några dagar och recenserar, antingen att ni säger det till personalen i butiken eller att ni skriver in det som ett meddelande på hemsidan när ni köper spelet, så har ni 10% rabatt där. Det var den här måndagens recension det. Jag tackar så hemskt mycket för alla som tittar. Det har varit jättekul att få göra även den här recensionen, liksom alla andra. Jag hoppas att ni fortsätter att titta, ni som är nya och ni som har hållit med och hängt med mig här ett tag nu. Jag är glad över att få ha er som prenumeranter och är även glad över att få ha er som följeslagare på Facebook. Konrad Ahlgård recenserar heter jag där, så att där kan man också följa mig och mina recensioner. Det var allt jag hade att säga för den här gången. Tack så mycket för mig. Vi ses igen om 2 veckor. Farväl till dess.